Hej! För ett tag sedan så var jag och Clara Henry till Rwanda. Och jag har ju en film kvar att visa därifrån. Och faktum är att det här har tagit mig lite tid att klippa ihop. Och framförallt att presentera på ett bra sätt. Skälet är ju egentligen enkelt. Många tänker ju på Afrika liksom som en enhet. Och Afrika består av över 55 länder. Och utvecklingen som sker där just nu är ju helt... Alltså den är ju remarkabel. När vi åkte till Rwanda så jag hade väl förväntat mig vissa framsteg och så här, men liksom Kigali, huvudstaden, det är ju som vilken storstad som helst, bara det att den är extremt säker. Man kan gå var som helst, när som helst på dygnet utan att det händer någonting och folk är otroligt trevliga. Det första som slår en är ju vilka otroliga framsteg de har gjort sedan folkmordet, och det är ju väldigt länge sedan. Och efter det så valde man ju att gå vidare. Liksom man inledde en försoningsprocess och man bestämde sig för att vi ska liksom ta oss ur det här. Man räknar det som år 0. Och sen dess så ser man sig inte längre som Hutu och Tutsi, utan man ser sig som rwandier. Och det där är extremt fascinerande. Sidas roll i Rwanda är ju också väldigt häftig. Fokusen är miljö och klimat, marknadsutveckling, demokrati, jämställdhet och mänskliga rättigheter. När det kommer till jämställdheten var vi besökte ett center där man pratar mycket med ungdomar om sexualitet och om liksom kroppens utveckling, om sådana saker som kanske har varit lite tabubelagda tidigare. Clara gjorde en riktigt bra film därifrån som jag länkar till i beskrivningen här under filmen. Och om ni inte redan prenumererar på hennes kanal så se för 17 till att göra det. Hon är i mitt tycke en av Sveriges absolut bästa YouTubers och generellt väldigt duktig på att berätta och prata om sådana frågor som vi andra borde ägna mer uppmärksamhet åt. Det ni ska få se nu är ifrån ett krukmakeri. Och det är ganska häftigt. De gör ju mycket så här tallrikar och skålar och sådana saker och små ugnar eller små så här, som man använder för matlagning. Man försöker gå över mer och mer till gas, men det är fortfarande liksom mycket vedeldat. Det här krukmakeriet innebär så otroligt mycket. Man anställer kvinnor, vilket innebär att familjerna helt plötsligt har 2 inkomster. Man har råd att köpa boskap, man har råd att skaffa sjukvårdsförsäkringar, skicka barnen till skolan. Alltså, utvecklingen blir ju så exponentiell. Det är så himla häftigt att se. Plus det att man får också en helt annan säkerhet när man liksom inte längre är beroende av att det bara en i familjen har en inkomst. Och vad Sida och genom World Vision har bidragit med här är ju att man har kunnat köpa in en motor till den här drejmaskinen, vilket gör att man producerar mycket snabbare, och man har haft råd att köpa in en ugn till, vilket gör att man då kan bränna godset snabbare. Allt det här liksom får man ju avsättning för så här. Och en sak som slog oss, som var så himla så häftig, det är hur mycket man säljer via sociala medier. Jag är ju kvar någonstans liksom i de här fördomarna att man åkte iväg till marknaden och sålde det. Och det gör man ju. Men man har ju så här Facebook-sida, man tar emot ordrar på mail och det där är superviktigt. Mail där är ju liksom ett av de sätt som man kommunicerar, precis som man använder mobiltelefoner och, men som vi gör här liksom, i i-länder. Det känns lite förlegat att kalla de här länderna för u-länder. Det är ju verkligen... Ja, det var så coolt att se. Jag kom hem och var verkligen bara helt blown away. Men samtidigt får man heller inte liksom fastna i något att man tycker synd om dem. De har ju en enorm stolthet och de ser ju själva vilken utveckling som de går igenom just nu. Liksom hur våra skattepengar som går till bistånd inte bara hamnar i så här flyktingläger och så här nödbistånd, utan också hjälper till att bygga en hållbar framtid och vardag. Jag kom verkligen hem och kände så här, fy fara och vilken nytta våra pengar gör. Det är så himla häftigt. Så att nu ska ni få följa med till ett krukmakeri i södra Rwanda och det är en av de häftigaste resor jag någonsin har varit med om. Hej och välkomna till är det dag 4 redan? Men med resan är det dag 4, ja. Annars det är dag 3 på plats. Ja, och det är egentligen dag 1, därför att det är idag någonstans vi ska göra det som vi är här för att göra. Och vi är ute och besöka lite av biståndsprojekten. Och det här är ett krukmakeri som ligger i Kagano-området, ganska nära sjön då där vi bodde i natt. Jag är lite spänd på att se vad det här, liksom, den förändringen sån här grej innebär. Vad de har, hur det har påverkat deras liv och så här. Men vi ska gå in och försöka hitta någon intervju. Alltså, jag säger vi och pekar på dig. Ja, men jag följer med. Ja, men och vi intervjuar några av de som jobbar här och så ska vi försöka lära oss lite mer om exakt vad de gör och så. Det har varit ett bibliskt regn i natt. Därför är allting väldigt, väldigt lerigt. Men jag tycker det är en del av charmen.
kan man säga så? Sannerligen. Ja. Jag körde sandaler idag. Ja, jag har nya Gore-Tex-kängor. Åh, smart! Ruttad. Ruttad i regnet. Bra självköpta grejer. Good. So you're most welcome. Thank you very much. Yes, my name is Fred Mubangizi. I am a World Vision staff based here in Nyamasheke core project. So I am a marketing facilitator, marketing. We are delighted to have you here today. This cooperative is mainly, as we will hear from the members, is composed of 12 members, including 4 women, 2 girls and 2 boys, 4 youth, and 4 men. So they get the clay from the marshland that is nearby, like in 1.5 kilometers. So in order to make this pottery thing materials, so we get the clay from the marshland and then we make them, it's like a powder. So we take the pan powder from this clay and then we mix it with the sand. This is the clay soil after being pounded. This also is another type of the stones. There are stones that they also the white stones. So is it vital to have all 3 components? Yes. So depending on what type of the pot they want to make, then it's also have the varieties of soil that they use. So is this something that you have come up with yourself, or have you learned it from World Vision, or how have you come up with this? They knew this, but they had a very little knowledge. So when World Vision came, then trained them how to do it better. If you look at the amount that they can produce, Yeah. has that increased thanks to the help of World Vision, or? He's saying that their production has increased to 8%, from like 20 to 80%. Oh wow. Oh wow. Yeah. That before getting this equipment, they were only producing using their own hands. So with the help of this equipment, then they are able to, they have increased their productive. naho iriya iyo ari umuriro urumva biba byihuta cyane ibi rero bisaba gukoresha iyi ngiyi. So there are some products which they use this one because it is slow, more especially if they want like a design. If they want to make things like a saucepan with like a design, then they use this one already. Are these selling to other markets? I mean, outside the local area? Are you able to find them in villages across the whole area, or? Yeah, she's saying that their product is also in the market around, but also their products are being taken to Congo and also Burundi. Okay. And they have very big market, even which they can't satisfy in Congo. So he's now going to demonstrate how they do the energy saving stove, and mostly liked by women. So this is the raw material in our common language of the potters. We call it buteje. Then it's like the ready product for making the energy saving stove. Is it heavy to put this in? Yeah, it's heavy. Yeah. So they normally make a dough when it is still upside but dried. So they put the stand of the saucepan
ni ukuvuga ngo ukoresheje size y'iki y'isafuriya izajya oya isafuriya uko yaba iri kose. so any Ninja saucepan kuko- that you have it can fit to this stand. You can also put n'agatoya kajyaho this, even if nini it's ni small, nayo even ushobora the bigger kuyifata one like this it can also. ukajyaho umuriro ukagenda uzamuka hano. So the fire, then when you put the fire, then the fire come outside. This type of the energy saving stove has been recognized as the first efficient energy saving stove in Rwanda. The increasement of production, has that led to being able to increase the staff and employ more people? When they received all this equipment and the training and capacities, their productivity has increased. Before, there were only members of the cooperative working in this business. But when the materials came and the productivity increased and more demand and orders from the outside, now they have employed 10 staff. 10 staffs, and they are now able to have more money. They have bought cows, they have 3 cows, which they are expecting that if they keep on giving birth, then every member of the household will have a cow from these cooperatives. They normally pay the medical insurance for all the family household members on times, just getting money from the account and paying medical insurance for every member of the household. They are able to take their children to school just using the money. They always have money on their account. turimo n'ibindi turimo turi kugenda tubitunganya. Mubimushyira no kuri rubuga rwako. So they have the emails now, which they send to different people who ask the order. And if somebody say, okay, we want this product, so they have the email, then they take pictures and then they put to the email. But also they also sometimes ask those people to the social media like WhatsApp and then send to different people. Ubona uko bisa kose ntabwo tugisabiriza abagabo cyane. She's saying that like the women, they are no longer begging their husband to buy and to give them money. They are okay, they are able. That at least every month they have like 30,000 Rwandan francs. Koperative tugenda tworozanya amatungo. Yeah. Ibindi nawe akwizimba mu. She's saying that there are very big change of these moves so that women can also do also other work which is not only household chores. Yeah. That there are women now who are able to earn money and bring something at home. We are currently working with women in the sectors where CEDA project is working to ensure that women really their mindset change to the extent that they think that they can also contribute to the household economic and livelihood. Women in Rwanda constitute the majority of the populations. Like in this particular districts, women are 54% of the population is women. So being them involved in the income generating activities would be the best way of uprooting poverty and also increasing the household income. Thank you. Thank you. Murakoze. Murakoze. Can I ask how old are people here? Ati nagira ngo none umenye imyaka yanyu niba byemewe mu muco wanyu. Navutse mfite 23. 23 years. Or you're like me? Yeah. Nawe afite 23. Yego nashimiye. Thank you. 22. Nanjye ni 22. 22. Undi? Nanjye mfite 39 years age. Muzee? Nanjye mfite 40. 40 years age. See, that's a good man. Yeah. So they have also another product they are now studying and they want to launch of making tiles. Very expensive in Rwanda. We only have, so this is their own product that they are putting on the market now. Tiles. Okay. Okay. One thing that the tile that we are doing in Rwanda,
99% of the tire used in Rwanda is exported from China, Japan, and So you have very low production in Rwanda. in Rwanda we only have one factory that produces, and to get the products, it can take you like 5 months. When you just 5 years, when you order now, you can get the product in 5 years. So it's 1% of the production of the total that is produced. 1% is produced within the country. So to me, this is the product that may take them to another level. So niye mwijejeje ubu ntabwo dushobora gukora menshi kuko imashini aya ngaya tuba twayakoresheje intoki izi ntoki. This one was made with their own hand just. Kuko ntiturabasha kubona imashini ikora ibi ngibi irahenze igura muri miliyoni 40. So the machine that makes very expensive and of good quality is almost 40 million Rwanda francs. So they are still struggling how they can get this machine so that they put their product to the market. So that's what is they have, that's their vision. If they get this, then it can move them to another level worldwide. Not only supplying Rwanda, but also supplying to other markets like Congo. In her family, there are 4 members: husband, wife, and 2 children. The firstborn is now studying in nursery, in kindergarten level. So, from the income from this cooperative, the family can have everyday food, sugar, and few fees for the children, and provision of and even a cow. The family owns a cow right from the cooperative. So thanks to SEED and World Vision. I think I have one last question. Okay, please. It's a strange question, but I see you have is it a guitar on your hand? Yeah, I used to be an artist. I used to play guitar, and but after having a big family and so many responsibilities, now I'm a little bit focusing on the production of the family and for what to eat. So maybe after time we will have back again to the music. I also play the guitar, so I think you should play the guitar for your family and for your kids. Okay. Nawe azi gucuranga gitari. So uzajya ugerageza ucurangire n'umuryango wawe, ucurangire n'umugabo turebe ko hari ikintu. Noneho nantera inkunga. Oh, thank you so much. Basezera bavuga izina vuga nitwa Joanna. So nitwa Joanna. Nitwa Clara. Nitwa Clara. Making progress here. Oh yes. Sorry. So. Cyongereza gituzi kuvuga. Natch. Okay. So. Yeah. That is. Spontan reaktion? Från mig? Ja. Wow! Alltså man kommer hit och det första man ser är liksom någon skulle lika gärna kunna bo här. Ja. Och så har de liksom sin fabrik på gården. Och de är ett antal människor som sitter och sen så får man höra liksom, det ser inte mycket ut för ögat. Nej. Och sen får man höra liksom var de var förut och vart de har tagit sig och hur mycket det har hjälpt dem. Och bara så här att en av killarna betalar för sina syskons skolgång. Alltså hade jag varit 23 eller jag är 23 som han är och bara till mina syskon bara, vet ni vad, ni får en utbildning och det är för att jag har ett jobb. Det är så mäktigt. Jag tycker att det är häftigt att de har gått från kanske så här livsuppehållande verksamhet, att de överlever på den, till att kunna så här, investera i framtiden. Ja. Just det här som dels att kvinnorna helt plötsligt får en inkomst, vilken skillnad. Ja. Dels att de har kunnat så här, köpa en ko, att de kan, som du sa, skicka andra på utbildning. Och sen så tycker jag att det är häftigt också just att de har så här, gått från att så här, sälja kanske i lokala marknaden till att exportera över gränsen, till att så här,
använda social media. Ja. Jag vet att man fastnar en fördomsfull bild utav det, men det känns inte som att det är vi förstår vilken skillnad, vilken grej. Ja, men man sitter ju här på sina fördomar. Man tänker att jag har inte fördomar. Jag kommer hit med ett öppet sinne. Och ändå blir man helt paff av att bara höra att de skickar ett nyhetsbrev via e-mail. Och man bara, det är klart att de har det. Liksom, alla här har ju Facebook. Men just det är någonting där som, det är ens fördomar som man bara sakta behöver så här, sticka hål på en efter en. Ja. Och sen en annan sån grej som jag tänkte på, det var lite så också att de har inte, att det inte bara är att de producerar i nuet, utan att de också så här, titta här är nästa grej. Ja, vi har bara en fabrik i hela landet som producerar kakelplattor. Just det. Ja, och då måste vi göra det här också. Och hur gör vi det på ett effektivt sätt? Ja, de är business-minded alltså. Också att de kommer och bara så här, hur kommer vi till Sverige då? Ja, kan sista ni ta frågan. kontakt med någon som vi kan exportera? Det är fantastiskt. Det är jäkla glöd. Det blir så tydligt också vad det har gett. Det är ganska kul att se. Ja, men för annars kan det bli lite diffust. Men det var väldigt tydligt så här. Den här som driver, den här har gjort att vi kan öka produktionen mångfaldigt. Liksom. Ja, det är häftigt. Och så blir man liksom nöjd på något sätt och vet att så här, mina skattepengar har bidragit till det här på ett sätt. Det är fantastiskt. Det ger en känsla utav att det blir förbättring på riktigt. Hopp, nu ska vi vidare. Jag vet inte riktigt vad vi ska. Nej, det har det regnat så mycket i natt bestämt. så att vägarna är lite osäkra. Men det blir väl, vad brukar man säga? Vad händer om vi fastnar i leran? Vad blir det då? Content. Dramaturgiskt korrekt. Dramaturgiskt korrekt. Ja, vad var det nu vi sa? Jaha Johan, vad är det nu då? Ja, vad är vi nu? Nu är vi tillbaka på hotellet. Alltså det är så häftigt att se just hur man liksom inte bara klarar sig utan man liksom planerar för framtiden och hur de här liksom pengarna de tjänar leder till så mycket mer effekter på samhället. Dels på att de kan, som vi pratar om, skicka folk på utbildning, de kan för läkarvård, försäkringar och investera i olika saker. Och jag hade nog inte förväntat mig att de skulle ha liksom den nivån på det. Just också att de tänker till nästa steg. Så där. Det är ju superhäftigt. Och sen generellt, jag menar, som vi stannade på vägen tillbaka för att ta lite bilder. Och man hamnar liksom i lite samtal med lokalbefolkningen direkt. Vilket är superhäftigt. De har en väldigt sån skön inställning till människor de träffar. De är inte för påflugna, vilket passar bra för oss skandinaver som är lite oroliga för människor vi inte känner. Och det, är liksom, det känns som att vi har lite samma så här generella inställning. Jag vet inte, jag är lite så här tagen av dagen om jag ska vara helt ärlig. Jag hoppas ni tyckte det här var kul. Jag tänker så här, vi skulle kunna göra en FAQ längre fram. Ställ era frågor ni har om Rwanda, om bistånd, om utvecklingen i Afrika. Ska besvara dem efter bästa förmåga. Förmodligen kan in lite hjälp ifrån någon som kan det här bättre på sida. Och så ska vi testa en gång och göra någon god rwandisk mat. För vi åt riktigt mycket god mat där. Men det tar vi längre fram. Hoppas ni tyckte det här var kul som sagt. Vill ni se mer om Rwanda, tryck jättegärna på like. Skriv ner era frågor och om ni inte redan prenumererar så gör det.